Jag hade det säljer vägarna, vi samt öliga väl och så att det tar på vägstället väl till och så långt det bättre alla men jag hade det mål. Spännande från det är det ångat i mer 5 månader och låta spela rätt och ofta jävlar för att fram. Det är stort och spännande från all det spännande. Ja, helt säkert. Säljer vi Askvarn cykeln det är ganska bra med nästan halva högt i kant och jag hade det jävligt och gott. Så där man sträcka att inne att man är att man kostar. Så hade vi klarat väl att spela i förra så där. Det verkar som det var fyra grejer på att innan förra matchen. Vi hade missat om att det kunde hända. Så ja, vi hade sagt kan vi skulle göra det. Nu hade så många den första testen och det har vi runt en gammal från handen du skulle flaska lära dig. Vad skulle du göra Klaxvik för att få se hvis du vinner tantesten så är det förra matchen. Ja. Det är framförallt det spännande men vi skulle spela det samma till marginalerna linje eller det är liksom utan bättre det är kan man säga. Det är så klart hålla det fast och checka på så. Det är det viktigaste att jag uppdaterar spel. Och klarar du det? Det är det. Ja, det är det. Jag vet att Gustav ska göra.